Blodet droppade från hans huvud bara så. Det här samordningen, det här brödskapet, det här grejen som du pratar om, det växer med tiden. Det är sådana poliser som du som gör att jag fortfarande ogillar poliser. Bror, vad vill du veta? Vet du vad jag skulle vilja veta? Helt ärligt, jag skulle veta hur du kom in i Bandidos. Hej på er och välkomna tillbaka till Dialogis. Mitt namn är Viktor och jag är som vanligt er host. Vi vill fortsätta med att tacka er för att ni fortsätter subscriba, dela och framförallt tipsa era nära och kära om vår kanal. Som sagt, ni är en del av vår livlina. Och jag tänkte prata lite grann lite snabbt om livlina. Uff. Känns det bra med dig? Kör du på? Hur mår du? Jag är väldigt... det är okej. All the way from Göteborg, Mehdi. Sveriges framsida, bro. Mehdi Sayed. Och vad ska jag lägga för titel på dig? Vad skulle du lägga för titel på dig själv? Jag tänker redan vad jag har för titel. Ja, jag är Mehdi Sayed, bro. Jag tänker entreprenör. Skulle man läsa i tidningarna så skulle det kanske stå lite andra grejer. Det skulle stå kanske toppskiktet inom Bandidos. Det skulle stå ledare för diverse gäng. Men det är vad det står. Men jag tänker att jag börjar med att välkomna dig till Dialogist. Tack, och tack. Tack för att du kom. Det är inte med kort varsel, men det är som sagt att du har tagit dig hit från ganska långt. Hur är läget? Det är bra. Det är bra. Kul att se dig, gubben. Så här är det. Jag tänker att jag börjar direkt ställa dig en fråga. Ditt första minne relaterat till våld och adrenalin? Det var faktiskt när jag var 14 och spräckte skallen på en annan kille i Alice trakter. Istanbul. Kommer du ihåg känslan? Nej. Men jag minns bara hur det där blodet droppade från hans huvud bara så här. Forsade bara. 14 år gammal. Och då hade du redan börjat komma in i ett kriminellt liv, eller? Nej, bro, vi släckte de där kulorna. Så han försökte hassla mig. Okej. Okay. Så det var ett barn, en barnlek som spårade? Ja. Okej. Okay. Hur skulle dina vänner beskriva dig? Snäll. Du får fråga dem, en sitter där. Jag tänker jag fråga dig. Nej, jag så fan ska jag veta. Du tror det går djupt. Nej, fan, det får du fråga dem. Då ska jag veta vad de ska. Hur skulle dina föräldrar beskriva dig då? Mycket snäll. Mycket snäll. Så snäll, mycket snäll. Ja, mycket. Jag kommer ihåg en gång jag pratade med min mamma. Hon sa till mig så här. Jag satt på en fucking anstalt och så det var någon kille, en iranier också, satt för kvinnomisshandel där. Så mamman känner hans mamma. Och hon sa till mig, ta hand om honom där, han är snäll och så. Jag sa, mamma, han är kvinnomisshandlare, jag vill inte ha med honom att göra. Nej, han är oskyldig, han är så, det var hon, bla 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 bla. Jag sa, mamma. Så om dina vänner frågar om mig, vad säger du till dem jag sitter här för? Du säger samma sak, att jag är oskyldig, jag har inte gjort någonting. Jag vet vad jag gjort, mamma. Du är min mamma och du klarar att du säger så. Hans mamma gör samma sak. Men han är fucking jävla kvinnomisshandlare. Jag vill inte ha något med han att göra. Och det där är någon sanning. Och det är någon form av principfasthet. Har du alltid varit så här principfast? Principfast, vad ska jag säga? Jag gör det som alltid är, jag anser att det är rätt. Sen får det vara som det är. Och få bli som det blir. Okej.
Om vi tar oss tillbaka i tiden då. Du är född 1974, ja. Iran. Berätta om tiden i Iran. Minns du? Och klarat att vem fan minns inte när deras barn. Mm. Det Iran är Iran. Det går inte att jämföra med hur det var där nere och gå i skolan och sånt sätt. Och det är här. För du tog ju dig till Sverige själv. Din familj, dina föräldrar var redan här? Nej, eller? Nej, min mamma och mina bröder var här. Så jag och farsan vi drog till Tyskland. Och han skickade mig från Tyskland hit. Okej. Mm. Att komma till Sverige då? Hur kändes det? Hur var liksom? Ja, helt okej. Men det var jobbigt första 2-3 månaderna. Jag inte kunde språket, allting var nytt och inga vänner, ingenting. Det var det. Mm. Men sen rullade det på. Uppväxt och barndom? Ja, men jag landade direkt från Tyskland, Düsseldorf. Landvetter, Gårdsten. Mm. Hur var du som barn? Hur var du i skolan? Hur var du liksom, var du lekfull? Var du busig? Kopplar du min fråga? Jag var som alla andra från den området. För jag tänker ju, barn är ju väldigt... Alltså barn är ju väldigt anpassade av sin miljö. Till exempel om det är bråkigt hemma så kan man vara väldigt utagerande. Nej, bro, är du med? Kolla, de här grejerna går inte hem hos mig. Mm. Jag ska säga att jag var så, nej. Nej. Kolla nu, jag är den enda från min familj som har blivit som det har blivit. Jag fattar. Jag har haft bra hemma, mina bröder. Jag menar så här att en av dem är... Du har en bror som är advokat. Ingen advokat är han inte. Nej. Han är ju civilingenjör och doktorand. Så den andra är affärsman. Och sen har jag en till bror i USA så han har gått bort. Mm. Jag har en till i Iran. Och så min syster. Alla är skötsamma, alla har skött sig. Det är samma som med mina föräldrar också. Mm. Jag blev som jag blev. Det är en fråga om du kan svara på det, jag blir tacksam. Jag menar så här att det är ja, men det är så alla säger så här att de har haft det svårt, det var jobbigt i barnen. Nej. Tycker du ofta att folk skyller på mycket? På att ja, folk skyller. Ja. För att man inte vill ta nej. Sitt. Det, kolla nu, jag har sagt det till alla, jag har sagt det till nu också. Att jag valde det här livet och jag valde att bli som jag blev. Jag valde det själv. Mm. Det har ingenting med samhället, mina föräldrar, Gårdsten eller någonting att göra, nej. Det var bara du som... Okej, om vi pratar om dig då, hur du liksom... Att du valde det i livet. Varför gjorde du det? Varför blev det så? För jag skulle kunna ta... Jag trodde att du skulle dricka chai här, skämta lite så du går sådana djupt. Jag blev som jag... Varför blev du som du blev? Jag kan berätta varför jag blev som jag blev. Bror, den dagen jag har en sån här med sån här. Jag bjuder in dig så får du berätta. Men... Nej bror, det är bara som det blev. Mm. Vi växte upp, men du ska veta så här att där jag växte upp, vi var typ 20 killar någonting, mer än 20 killar. Vissa är döda, vissa är väldigt framgångsrika, vissa blev riktigt grov brottslingar. Vissa av dem är döda, vissa av dem förändras och väldigt framgångsrika affärsmän. Okay. Samma killar, samma område, olika familjer växte upp tillsammans. Och en av oss spelade porrstjärna uppe i USA. Och jag tänker vi kör en resa i tiden. Tamam. Vi börjar med Iran. Och jag tänker Sverige, Iran. Så mycket du minns. Och jag vet själv, alltså, när man tänker tillbaka. Sin första minne brukar vara från 5-årsåldern. Hur är det för dig? Bror, lyssna nu. När man säger så här, Iran, alla säger Iran, alla säger så här. Först, jag brukar säga så här att Iran, alla har en bild av Iran som jag inte är överens med från härifrån. Det är samma sak, tänk dig så här, de hämtar en krog och så de börjar gå i Rinkeby, filmar, de åker till Tensta, åker till
Bergsjön i Göteborg, Rosengård i Malmö, sådana förorter och sådana, och filmar dem. Alltså, så här, det här är Sverige. Mm. Eller så åker de norr till Kiruna och där de filmar och säger det här är Sverige. Nej, Sverige är inte det där. Nej. Sverige är mycket mer än det där. Samma i Iran, bro. Samma i alla länder. Du får alltid, du får den här bilden som bygger på den informationen som du får. Eller som de vill ge dig. Tamam. Mm. Jag håller med om det. Ja. Så den här bilden som folk har om mitt hemland, den är inte så. Nej. Och sen efter det självklart, det finns, jag har många landsmän som är här och säger Iran, vi blir bara lösa. Ja, det är på ett sätt för dem att stanna här och göra den här politiska röret och det där och så och så. Mm. Men alla lämnar sig på olika sätt. Mm. Ja, men jag håller med. Jag håller med att det finns verkligen en felaktig bild. Eller det blir ofta den bilden som media vill utmåla. Mm. Om vi tittar på hemmaplan då. Mm. Göteborg där du är ifrån. Mm. Mm. Känns det att där är också samma sak? Att man målar ut en del av orten som helt... Det är så. Du målar upp det du vill att det ska... Det ska synas. Det är samma som politiker, Aynan, alla de här, de målar upp det de vill. Mm. Alltså barndomen då? Uppväxten och sådär. Hur var den? Var? Här eller där? Vi kan börja med där. Jag menar, minns det så mycket? Där, det var kompisarna leka, spela fotboll. Mm. Göra det där som alla andra gjorde. Om vi pratar med skillnad med där och här, klimatet, var det tuffare klimat där eller var det liksom... Jag försöker bara förstå skillnaden på Sverige och Iran, speciellt på den tiden. Vi pratar bro, skillnaden är först, ja. Det är 30 grader varme. Vi kan bara annorlunda mat. Och chai och här, är ja, mycket bättre chai. Men sen efter det där, du är fel, det var inte så här, sluta, det var bara den. Mm. Mm. Jag fick en bokor och sen slutade den jävla ungen. Här är det inte så. Det blev annorlunda när jag kom hit också. Men sen efteråt, du kan inte heller säga till mig. Därför att jag växte upp sen jag föddes fram till jag var 14. Mm. Sen växte jag upp här. Du beter dig inte så som du beter dig som en 10-åring. Du beter dig inte som 15-åring. Så sant. Det är sant. Så du kan inte säga heller, dra upp det där, hur var det där nere, hur var det där, nej. Fast man kan ju ställa den olika frågan. Ålder, ja, 100%. Men det är när man kommer hit, det blir annorlunda. Nytt land, nya maträtter, ny kultur, ny allting är nytt. För det första språket. Mm. Var det så? Bro, jag kommer i skolan, jag går i skolan, andra månaden. Mm. Det var någon som stod och kollade på mig. Det var någonting, det hände någonting. Han sa någonting till mig. Han menade, ge mig bollen eller något sånt var det. Så jag fattar ingenting och så det slutade med att jag skallar honom. Ja. Så han börjar bröda, så kommer en annan kille in där och fan gör det och så skallar han också. Mm. För ingenting. Jag fattar inte språket, jag tror att det ville idra. Men sen jag ville markera också i skolan, bror. Jag sa, om ni jävlas med mig, jag sprättar er. Mm. Vad kör du? Kunde inte språket. Nej. Jag skyller på det. Du skyller på det. Men lärde du språket snabbt sen? Bror, jag är dyslektiker. Språket var lätt men det var svårt att skriva, eller? Språket, jag växte upp i Gårdsten, det där vi pratade, det var inte svenska, det var mycket annat. Men det gick jag kunde då. Mer spanska än svenska. Ja, men det gick. Det gick. Okej. Okay. Och sen någonstans på vägen så hände resten av livet. Jag skulle bli kock. Okay. Och jag blev kock. Och du är duktig kock också. Grym. Det var jag hört. Hört att du är riktigt tung. Nästan, okay, inte som Gordon Ramsay, men det är någonstans där. Du har varit mycket i Italien? Ja. Okay. Favoriträtt? Favoriträtt, jag kan inte säga. Jag är kyckling, bro. Allt mycket kyckling. Om du låter den små puttras och den... Okej. Kriminalitet och levnadsstandarden för kriminell livsstil, hur började den?
Alla säger, det var inte så här att jag har jobbat hela mitt liv. Mm. Jag började jobba när jag var 15. Okay. Och det där med kriminalitet, jag har alltid varit, jag slogs. Du har alltid varit våldsam? Våldsam. Jag har bara suttit för våldsam. Varför tror du det då? Varför? Det får du fråga mina föräldrar på. Ja. Nej, jag bara sa så. Jag vet inte varför det blev så. Och då om jag hade svar på den här frågan. Mm. Det hade varit bra. Broder, första starka känslan av samhörighet. Minns du den? Ja, kolla nu, jag har inte haft behövt att typ söka mig till andra grabbar och sånt bara för att få det där. Nej, jag är väldigt nära till min familj. Mm. Och nu, jag är här med mina två bröder som är kvar, mina föräldrar har gått bort. Vi pratar dagligen med varandra, vi omgås dagligen med varandra, vi är väldigt nära varandra. Så jag har aldrig haft det här behovet att jag har ingen någon nära mig och försöka mig till det här. Jag har aldrig haft behov det där. Mm. Så det är inte så att jag sökte mig till folket och så för den här. Nej. Jag är väldigt nära min familj. Jag menar så här, okej, jag har ingen mamma, men min syster som är 10 år äldre än mig, hon är som min mamma. Det är nästan, hon ringer fortfarande, jag är 47 år gammal, hon ringer fortfarande och skäller ut mig bara så här. Mm. Mm. Och jag är yngst i familjen. Yngsta av dem är 7 år äldre än mig. Okej, ja. Så jag är... Du är yngst. Riktigt tjock. Mm. Så jag har inte haft hela det där att behöva söka mig till någonting för. Okej, okay, okej. Okay. Så vad var det som, vad hände då? Hur hamnade du på kåken? Vad hamnade på kåken? Det första straffet jag fick, jag jobbade som dörrvakt, 3 iranier. Slutade med att de låg ner på marken och jag fick fängelse. Okay. Våldsbrott igen? Det började. Jag är dömd sedan jag var 15 tror jag. Okay. Slags mål. Okay. Jag har hört någonstans om alltså senaste våldtan var en ganska lång våldta. Ja. Du har blivit dömd ganska mycket och så. Ja. Vad är det mest för brott? Det är mest våldsbrott, vapenbrott? Våldsbrott och vapenbrott. Och en som kallade utpressning som den är inom parentes. De la den inom parentes? Nej, men jag lägger den inom parentes. För det var jag dömd för, det som har hänt. Det är två olika. Det är två olika saker. Ja. Men du vet, det är vår tid, de anklagar oss och sitter där och håller käften, även att det, historien är helt bananas. Mm. Vi tar det som det är. Känns det som någon förföljning eller av dem? Förföljning? Förföljning av snuten eller av polisen och sånt? Gamla tiden, ja. Gamla nu, tiden. Inte nu, nej. Ja. Men om vi stannar kvar i gamla tiden? Ja. Bror, vad vill du veta? Vet du vad jag skulle vilja veta? Jag säger. Helt ärligt. Ja, jag skulle veta hur du kom in i Bandidos. Det kanske du inte ens vill prata om. Jag och min bror som sitter där. Ja. Vi satt på en restaurang. Ja. Jätteenkelt. Ja, väldigt enkelt. Kina mat. 3 tillbröder. Vi satt där. Vi var med något annat grabbar. Och sen 2 utav oss hade försvunnit. Vi hoppade av och sen vi tänkte, vad ska vi göra? Sen en säger, jag är en granne, han har något kontakt med lite folk genom Extin Bandit och så. Jag bara, okej. Okay. Så min bror det här, han har varit lite mer biker än vad jag har varit. Han körde redan då Harley. Mm. Så vi åker alltså på dem. Man ringde, vi var där. Resten är historia, bro. Det blev bara så. Mm. På en Kina krog. Vi åkte dit, vi åkte dit. Det var tamma. För att jag kan säga till dig så här, ja. I alla fall i dagsläget, ja. Så är ju Bandidos, eller i alla fall bikersamhället, är mer accepterande mot invandrare. Back in the days, och då pratar jag om 80-tal, tidigt 90-tal, så var det väldigt svårt
att som iranier eller som svart kille komma med i en bikerklubb. Det var ett väldigt fåtal. Ja, men bror, är du med mig? Ja. Back in the days, du kunde inte ha en vit rappare som blir görkänd. Back in the days, du kunde inte ha en svart golfspelare. Det är 2021, bror. Det förändrar saker och ting. Vad är det? Ska du dra upp Mississippi-grejer också? Absolut nu, inte. Utan jag bara saker och ting nej, och jag säger inte att det är fel. Jag bara säger back in the days. Ja. Jag bara säger inte att det är fel. Nej, utan jag bara bror, säger saker och ting förändras. Mm. Det blir mer. Vad tror du att det händer nu? Jag kommer ihåg på 30 år sedan, 30-någonting år sedan när vi kom. Du gick på restaurang, yani det fanns den här lövbiff, stekbiff med lök, steklök och sådana. Hassans pizzeria där, det fanns inget annat. När du går till stan nu, det finns mat från hela världen. Det förändras. Mentaliteten förändras, folket förändras. Det finns turkisk restaurang i Göteborg, det sitter mer svenskar och äter där än turkar. Det förändras, tiden förändrar allting. Vissa är till bra, vissa är till dåliga. Det är samma sak som med det här med biker. Vi gillar motorcyklar, vi brum och sen vi kör. Så nu, sen, det var det som också så gjorde så här att vi älskar det där. Det jag är iranier, min bror, han är från Afrika. Bro. Också där för norr. Men hänger du med? Jag hänger med. Men för oss, vi tillhör biker, vi blir biker. Vi är duktiga på att köra motorcykel, men bror, fråga inte mig eller min bror efter 20 år i en motorcykelklubb, bytt olja eller någonting. Vi bara, olja, finns det olja i den här? Vi kan ingenting. Nej. Vi gillar att åka, men där är det. Ja, jag fattar. Varför har bikerkulturen ett sånt dåligt rykte? Dåligt rykte, missförstå mig rätt nu när jag säger dåligt. Jag säger inte att det är dåligt rykte, men att man väljer att ge dem dåligt rykte. Är du med mig? Det här, vi kan backa tillbaka bandet till det där. Ja. Det här informationen, den här ryktet och det där, får du från de personer som vill att du ska ha den här. Ja. Okej? Okay? Kolla nu, jag åker hela Europa. Mm. Jag kan bara tala om för dig så här, bara i Skandinavien och Tyskland det är så. Verkligen. Mentaliteten totalt förändras när du går Tyskland neråt. Bara jag kommer till Portugal. En helt annan femma. Samma. Det är helt annan mentaliteten. Det här. Varför som har varit så. Varför är det så i Sverige tror du? Det får du fråga dem bror. Ja. Det är varför sant. Är det så? Det vet inte jag. Men jag tänker så här, den där frågan om samhörighet och brödraskap. Kan det inte vara att den också är väldigt stark? Med grabbar så i klubbar och så. Det här samordnandet, det här brödraskapet, det här grejen som du pratar om, det växer med tiden. Så det hade inte spelat någon roll var det än är, för det handlar om lojalitet? Jag och den här personen som sitter där, jag och han vi träffades första gången när jag började som dörrvakt, han klev in där och sa han så, mitt namn är så, jag sa mitt namn är så, sen vi blev vänner. Sen dess har vi hängt ihop. Det har gått över 20 år. Många av mina vänner som jag omgås, många som har varit med oss i klubben och inte med längre. Men jag träffar dem fortfarande, vi omgås fortfarande. Mm. Men det har ingenting med klubben att göra. De är inte med i klubben. Nej. Men det är kärleken mellan oss till varandra. Respekten mellan oss. Det som vi har gått igenom. Vänskapen. Och den här vänskapen kan du få med grabbarna du spelar fotboll med, pingis med eller vad du gör. Mm. Eller ens bara omgås med. Verkligen. Det är sant. Du får ingen så här att den. Bror, det är många som kollar på den här Sons of Anarchy. Sådana shit. Den här Hollywood bajs som de har spottat ut. Mm. Det är inte så. Nej. Vi har ett kärlek till motorcykel, vi åker våra motorcyklar och sen är det så. Sen vad jag gör på min fritid, det är min sak. Vad han gör på sin fritid, det är hans sak. Mm.
Jag hade en diskussion med en Aina, han stoppade mig och sa bara så här, han bara, vad gör du? Jag sa, inget, från gamla tiden. Mm. Ja, det var länge sedan jag såg det, jag bara så och så. Men, så sa han till mig, ja, så berättade jag, okay, jag jobbar med det här. Så, men varför är du fortfarande med klubben? Det här är, så var det kriminellt. Det är en motskriklubb. Alltså när det är kriminellt. Jag sa, så länge det inte är, du är faktiskt en polis, du ska följa lagen. Mm. Så länge det inte är dömt i en tingsrätt eller en hovrätt att klubben, själva klubben är en kriminell organisation. Så kan du faktiskt inte kalla det här. Jo, men det är bara i Sverige. Så jag tänkte, vad menar du med det? Han sa, hade det varit i Ryssland så har det inte varit så här, sa han till mig. Hur menade han då? Vänta, jag sa till honom exakt. Det är det du önskar. Att Sverige var som Ryssland. Mm. En polisstat. Så du kunde få all makt, eller du? Och sen sa jag till honom. Och vet du vad? Det är sådana poliser som du som gör att jag fortfarande ogillar poliser. Mm. Och det är du som ligger bakom det här. Att jag gillar fortfarande ogillar. Inte poliser. Jävla kahven, han säger till mig. Vem fan är han för att bestämma vad är som är vad? Mm. Det är han som ska, om det är någon som ska följa lagen, då är det han ska vara number one, första. Har det varit mycket så att polisen stoppar helt onödigt? Nu och... inte, nu länge. Vad ska de stoppa mig, bror? Jag har varit ute hemma 7 år, jag gör ingenting. Vad ska de stoppa mig, stoppa mig. Mm. Jag blev stoppad nu en annan gång, bror. Jag kommer från, jag sitter på motskan, jag är i Frankrike. Spanien var jag. Mm. Så jag ville åka hem. Jag satte mig själv på motorcykeln och så körde jag hela vägen till Sverige. Jag blev stoppad vid där på bron. Än bara polisen springer fram och bara, jag har kört 2 dagar på motorcykeln. Så säger han till mig så här. Så kollar han körkort, där var 20 körkort. Så var du varit i Spanien? Var du på väg Göteborg hem? Så han säger, har du något vapen på dig? Frågar han mig. Så kollar jag på honom. Jag säger ja. Jag åkte ner till Spanien, köpte gun och stoppade min motorcykel och körde igenom fucking 5 gränser. För att du ska stoppa mig här. Vad är det fucking jävla fråga du ställer? Du frågasätter min intelligens. Jag har 3 timmar att köra, så att du har någon. Mm. Varsågod, gå igenom fucking motorcykeln eller ge mig min körkort. Han valde att ge mig körkort. Tackar för det. Och så åkte jag. Mm. Har något vapen på dig? Mm. Är det ofta men det, polisen? Det, men sen, det är polis också. Aha. Och procentmässigt att hur många av dem orrar, det är högt. Men sen finns det 1-2 bra också där mellan. Kriminalvården då? De har kaffar allihop. Värst Södertälje, ammanna går inom den här hall. Men det är det där Stockholm-mentaliteten. Blanda inte in mig i den här Stockholm. Blanda inte in mig i den här Stockholm-servan. Hallå? Jag svär, du väcker. Nej, de är fucking jävla. Det är fucking. Berätta om bemötandet på kåken. För de som inte vet, tänker jag. Vad är bemötande? Mm. Hur blir man bemött? Hur länge satt du häktad sist? 17 månader. Sammanlagt eller två delar, va? Två första delar. Första var... Bror, jag åkte in. Mm. Misstänkt för grov rån. Grov misshandel, olaga hot, bla bla. Det hela slutade med vanlig misshandel. Jag fick 2,5 år. Okej. Okay. Mellan det där, jag dömdes för brott mot knivlagen utan att jag visste själv. Mm. Första personen i Sverige som dömts i fängelse, det är bötesbrott. Första? Jag är först i Sverige som är dömd till fängelse för brott mot knivlagen. De hittade en butchaka på mig, de gav mig 1 månads fängelse. Okay. Och det är det som jag mest ont. Hur fan bötesbrott? Ja, för det är det som är mest, att de sa ingenting till mig och de bakade inte in den i det här. Den här fucking månaden, jag avkännade hela månaden. Inte ens 2/3. Vill du statuera något exempel eller?
exempel. Nej, de tyckte inte om mig. De sa fuck you, gå in en månad. De ville statuera ett exempel. Nej, de ogillade mig, bror. Det är jätteenkelt. Det är exakt samma sak. Men det, jag fick det där sen in. Sen var jag på Helby 3 veckor. Sen sa de till mig, centralvakten, du är på morgonen. Du vaknar, Helby. Du ska äta till frukost. De säger, centralvakten vill prata med dig. Klockan 8 på morgonen? Ja, bror. Det där är knall. Det är knall. Jag tackade för mig och jag gick. Men sen såg jag en fucking Volvo-bil där. Jag tänkte, det är mer än knall. Då stod Einar där och väntade på mig. Körde mig direkt till Göteborg. Häktad igen. Den här köttet kom upp. Jag fick först 12 år. Sen, vänta nu. Så de tog dig från, det blev en omhäktning, ja. I straffet. Ja. Och sen, men det hela slutade med nästan 10 år. Mm. Sen var det raka vägen till bunkern. Okej. Okay. Vilka 2 år? Ja, 2,5 år. Vilka 2,5? Va? Men det är som det är. Hur gick våldtan då? Gick den snabbt? Men jag antar att den gick relativt snabbt. Eftersom du satt den i bunkern, då tänker jag att dagen är ganska lika varandra. Så det går relativt snabbt. Jag sa till dig precis att jag hatar Hall. Mm. Kumla var det bra. Hall. Mm. Jag fick göra hardcore. Det blev hårt punk i sol. Ja, du muckade så. Från Hall? Nej. Du muckade från Kumla? Kumla. Ja. Fenix, eller? Ja. Fenix har 2 delar. Eller hur? För det finns en del. Det är många som säger, de säger folk så här, jag har suttit, nej bro, den har, kolla nu. Alla säger så här, när de säger så här, du har suttit bunken, folk tror att du sitter under marken och sådana. Bunken, det innebär så här att du sitter med fulla restriktioner. Och vakter typ som är. Du vakter det samma. Det är du sitter med restriktioner. Mm. När du är bunken placerad, förut, jag satt på gamla bunken också. Det är en vanlig avdelning ovanför det var det. Det var ingenting märkvärdigt. Det var en avdelning som alla andra avdelningar. Men det var bunken på grund av vad? Det var på bunken på andra våningen, bror. Okay. Ja. Men det är restriktionerna som gör att det blir bunken. Ja. Okej? Okay? Och så Fenix, det finns bunken och sen finns det vanliga avdelningar. Mm. Okay, du sitter på säkerhetsanstalt. Fast bunken, då sitter du med fucking restriktioner, bror. Det är det som gör att det går så gott. Ja. Oh. Sverige och Tyskland är de som isolerar mest, då? Sverige och Tyskland ligger... Tyskland, du får tänka så här, Tyskland, det beror på vilken delstat det är. Mm. Det är så? Ja. Det är... Osttyskland, bror. Där ska du inte vara kriminell. Östtyskland, ja. Nej. Men det... Men du har gjort ändå värsta resan, tänker jag. Du kom hem. Till slut. Och idag är du framgångsrik. Jag menar, du har restaurang. Nu, jag har en... Okej, jag åkte in på den här coronan. Jag har en pizzeria. Corona. Men jag har... Jag kan säga så här att jag har Sverige. En av de bästa pizzerierna i Sverige. De säger det. De säger det. Och det är det också. Mm. Om du frågar mig, jag hämtar vatten, salt, allting från Italien, bror. Jag fyllt stället med italienare och allt från Italien. Så och eftersom mina resor, det, jag åkte 5 veckor ner till Napoli. Mm. Jag utbildade mig där, jag gick och jobbade där och jag jobbade gratis på olika pizzerier bara för att kolla hur det är. Var ute varje dag på olika ställena och lärde mig hela grunden. Vad napolitana pizza handlar om. Och jag är fruktansvärt duktig på det. Vilken är din favoritpizza? Den som jag gör, Diavola. Det den, men jag har min egen recept på alla mina pizzor. Det tog mig 3 månader. Jag öppnade inte ens. 3 månader jag var där varje dag och testade degen. 80% är degen. Resten jag köper det bästa ligger på. Och så 10% är den här pizzabagaren som pizzajolon som kallas. Mm. Och jobba med det. Det har jag. Sen jag har en juristfirma. Sen har jag en konsult. Okej.
Där är det också. Det här är skitintressant. Det här måste jag bara fråga. Du kommer säga att det är en dum fråga. Som vanligt. Men vi har hamnat bra där, du och jag. Jag överraskar dig. Jag kommer överraska dig. Titta nu. Jag ser inte ens en dum. Jag jobbar den här. Jag kommer överraska dig. Ja, tamam. Vad säger de till dig om att du har en juristfirma? Jag tycker det är... Alltså. Jag åkte faktiskt. Vi hade ett case. Jag åkte med en av juristerna där. Vi sätter oss där i tingsrätten. Det är om beslag. Okej. Okay. Jag vill representera en förening. Vi sitter där och så åklagarna kommer ut. Så jag gör så. Och så dömaren kommer. Det beror, det här alla vet om det är i Göteborg. Hon sätter sig där och kollar. Så. Sen okej. Okay. Tilltalade så de är ombud. Men det säger ombud. Hon bara vad? Ombud? Bara kolla på sina papper och så. Aha. Okej. Okay. Så började det här och jag lät juristen köra allting. De körde på oss och så. Han sa sitt och så. Och sen var det här brottet. Illegal spel och illegal alkoholförsäljning. Och så han bara man läste upp brottet och allting. Sen ryckte upp handen så här försiktigt. Hon kollade på mig. Så jag bara en fråga till åklagaren. Och han bara okej. Okay. Så att du läste upp precis brottet. Mm. Och så, då har jag en fråga till dig. Vad låg grunden bakom att nationella insatsstyrkan kom dit? Bröt upp dörren med dragna vapen. Kliver de in i lokalen, går igenom allting, kastar ut allting, tar med sig allting. Har de rätt att göra det för det här brottet? Hon vaknade, ordförande vaknade till liv direkt. Hon bara, aha. Hon bara rörde på sig på stolen och bara vände sig där. Och han började och bläddra lite på pappren och så. Sen till slut så fick han ur sig det här. Det är säkerhetsblastat här och så vi kan inte prata om det. Så, tack så jättemycket. Men både han vet vad orsaken var det och jag vet vad orsaken var det. Så det är bara stackars föreningen som blev drabbade däremellan. Men det är som det är. Så jag, bror, om du sitter i skiten och så, om du behöver hjälp juridiskt, bara se till. Knacka, ta i trä. Men jag kommer verkligen ringa. Ja, ring bara så jag kommer direkt. Men tror att det sticker, det där köper jag, för jag tror att det sticker ögonen på dem att man gör en sån förändring. De är väldigt försiktiga med mig. De är försiktiga. Ja. Samma Aynan som jag berättade för dig, som jag sa till dig, jag ogillar dig. Äter på din pizzeria. Nej. Samtidigt som han hade den diskussionen kommer hans kollega med en golfklubba. Hon kommer ut med golfklubban och bara lyfter upp den. Vad är det här? Jag säger, vad ser det ut som? En golfklubba. Ja. Vad gör du med den? Vad tror du? Sa jag till henne. Spela golf. Mm. Minigolf. Och han riktade till efter att jag hade precis sagt till honom. Jag ogillar polisen. Mm. Han bara sa. Nej, han gick och ta den och bara sa så här. Att, ja, men den tar vi beslag. Jag sa till honom. För vad? Vilka grunder? Han sa till mig. Nej, det här det vet du och det vet jag. Varför den sitter, finns i din bil. Jag sa till honom. Ja, jag spelar golf. Men vad har du för bild av det här? Han bara sa, ja, jag sa att han inga problem, men jag vill ha papper på beslaget och sen vill jag ha ditt nummer. Han bara, ja, du fattar beslutet att han ska tas till beslag. Du vill ju ha ditt nummer på den. Bara så du vet, jag kommer ju anmäla dig. Mm. Och så som jag berättade för dig förut, jag har en juristfirma och jag har folk som kan göra det. Finns. Det hela slutet med han tog den och bla bla. Dagen efter bror, jag kollar bakom bilen, jag hittar ficklampan. Vad står det på det? Polis. Jävla Eschak, han har glömt sin jävla ficklampa. Ficklampa i bilen. För han letade. Ah. Okay. Sen dagen efter som jag åkte, jag såg köra. Så jag gick fram till de här poliserna och sa hej, kolla på mig. Så hej. Jag sa, din kollega glömde den här i bilen. Mm. Så gav den till polisen. Jag hade med lappen också. Det är han. Ta numren så du vet.
tänkte de kommer skratta åt honom på fikarummet, så ska han fan ha. Nu var det ficklampan. Men jag lovade en sak. Hade det varit hans tjänstevapen hade han inte fått tillbaka den. Så till honom. Och så bara gick därifrån. Och så två dagar senare fick jag en lapp hemma. Beslaget har hävts. Det var snabbt. Det brukar ta ett tag. Men jag menar, det är ju... Men så den här juristfirman då? Vad är det ni gör då? Men det, vi jobbar mest med affärjuridik. Affärjuridik. Är det kul? Bro, jag har folk som gör det. Jag kan det här. Men du kan jag det kan bra? Jag kan hassleri och sånt grejer, men det är mest det de. Jag har faktiskt... jag sitter mest på kontakterna, bror. Jag känner fruktansvärt mycket folk och så. Och så det rullar faktiskt bra. Ta i tre här. Ja, du kan ta på mitt huvud, den åkte det också. Men grattis, det låter jättebra. Ja. Jättebra. Framtid då? Jag kan ju tänka mig att... Jag kan tänka mig, ännu en dum fråga kanske, men... Vad är framtiden? Vad ser du i framtiden? Att bygga en restaurangkedja? Den här med pizzan, jag ska faktiskt... min plan är att den ska ju öppnas flera. Men det är, den här coronan hade... andra planer, men den ska jag satsa på och sen som tur som jag har duktiga folk med mig. Både när det kommer till pizzan, det där med juridiken, med konsulterna. Jag har rätta folk med mig. Vi är en bra team. Så det är inte det jag. Yani jag är med där, men det är inte jag som är. Men du har ledaregenskaper? Om du vill kalla det så. Så kan jag känna, men det är bara vad jag känner. Ja. Men, jag har faktiskt duktiga folk som är med mig. Bror, jag är dyslektiker, alfabet och allt det där. Så, det är nya tider nu. Ha? Det är nya tider. Bror, jag har folk som kan läsa och skriva. På tal om 2021. Men det är därför jag har verktyget. Jag hittar bara så här. Min kollega är där, jag får brev, så kan du läsa det där. Till och med mina egna papper. Det blir lättare för mig. Men det är att när vi sitter våra hjärnor ihop. Så händer det saker. Då blir det riktigt agile. Det är därför jag säger också till alla klienter som kommer till oss. Jag säger till dem, min vän, jag sitter på 300 års erfarenhet. Och det gör jag. Alla hasslare du har träffat på kåken, de här bedragare och allt det där. Så du vet, alla harkat och sådana grejer. Så jag har hört, jag kan alla dessa grejer, de här fula spelet. Så att, sen har vi en annan kille, en jurist, jag lovar det. Han är lite som Sheldon, men han är väldigt vass. Men det är att du måste ju... Men sen, han är, när det kommer, det han är självaste lagboken. På tal om lag, situationen som den sett ut nu, alltså jag menar kring corona och sådär, har den satt mycket käppar i hjulet? Det har blivit bra. Bro. Det har blivit bättre? Bro, okej, det är fel. Folk kommer till mig när de har problem. Bro. Och den här corona har skapat mycket problem till företagare. Ja. Vissa ligger efter med betalningen, vissa vill ha betalt. Vad är det de säger? Den enes död, den andres bröd. Jag försöker hjälpa. Men jag försöker faktiskt vara korrekt också. Jag upplever dig som en familjefar. Alltså det lilla vi har pratat i telefon och sådär, att du är väldigt så familjär. Och det sa du också alldeles nyss och sådär. Betydelsen av familj? Jag tror att det är väl det hela livet bygger på. Jag har en son och jag har en fru. Vad skulle du se dig om 10 år? Om 10 år? Hoppas om allt går som planerat. Säg inte att du skulle gå i pension. Redan? Du som är så ung. 55.
Bro, jag har tillbringat 10 år av mitt liv inne på kåken. Jag måste leva lite också. Mm. Det är därför jag jobbar 7 dagar i veckan nu. Mm. Jobbar varje dag. Det har jag gjort de senaste 4-5 åren. Och jag ska köra så här tills jag är 55. Sen är jag tamam, bror. Okay. Jag ska sälja allt jag har. Alltid. Min son också har blivit stor. Sparkar han hemifrån. Han, han går redan på den här idrottsskolan i Uppsala. Skitbra. Så jag ska ta min fru, Antip, och njuta av livet. Spela poker, bror. Näringslivet kommer sakna dig. Ingen kommer sakna mig. Vad kommer sakna? Vad pratar du om? Men det är sant. Vad nej, tror du? Det är inte. Vilken är sant? Du gör ju värsta pizzerian. Eller kanske du kommer fortsätta göra. Du gör värsta pizzan. Pizzan direkt jag ska sälja. Du räddar massa företag. Sälja allt. Allt. Tror du att jag kan ta med mig pengarna i gravet? Det tror jag inte. Tamam. Jag ska bränna varenda en krona tills innan jag går i gravet. Vad gör du lycklig? Pengar, bränna. Tamam. En annan fråga då. Ja. Vad gör dig riktigt arg? Ibland, just nu, du. Jag känner. Det har pågått i mitt huvud olika formuleringar. Du har sett den här actionfilmen där glaset i dina ögon. Nej, jag ska bara på. Nej. Det är som jag, vet, kolla nu. Med tiden, bror, saker förändras. Jag är inte den människan som jag var när jag var ung och lite delig. Jag tänker mig 2 gånger. Vissa ställen, vissa situationer jag försöker undvika för att hamna i den situationen att jag måste bli den här gamla Mehdi. Försöker vara lite mer rödmjuk. Och jag måste göra det för min familj. Ja. Okej? Okay? Det är därför jag säger till dig, folk förändras. Situationer förändras, livet förändras. Så som vi levde för 20 år sedan, så som jag levde när jag var 17 år, det gör inte 17-åringar nu, bror. Nej, det är sant. Så att allting förändras. Och du måste förändras med det. Verkligen. Det är ganska hårt klimat ute. Alltså om vi tittar på, alltså i alla aspekter. Sociala medier till exempel. Jag tror att jag vet inte om jag har fel eller om jag har rätt. Men jag tror att det var mer folk som satt inne på kåken på 90-talet. Och det var mer mord på 90-talet. Men det var det butchakanons på fyllan, de högg varandra och så. När man säger en sån sak så blir folk skit. Jag har sagt det också och folk blir skitförbannade på mig för de säger att det är mer mord nu. Nej. Jag tror att det satt mer folk på livstid. Det var mer folk som dödade. Men det var kanske gubben på fyllan döda kärringen eller någon på fyllan högg någon annan. Det värsta är det där med butchaka, du vet. Du hugger en gång, det känns ingenting. Du hugger en gång till, så sen ett par hugg för mycket, killen är borta. Och så det hänger med. Så det var, jag tror att det var mer mord på 90-talet. Och jag vet att det var mer som satt inne. För vi hade nästan 5000 på kåken, 2 och 5 på häktet. Men nu, gärna Ahmed där fiser, du får reda på det direkt på Instagram. Okay. Så du tror att tillgängligheten till information, det är den som spelar roll? Det är ju det här, den nya generationen, alla lever på det här. De ska ha all information som kommer. Du sitter ju på all information. Du har all information med dig i mobilen när du går runt på. Det är det som gör att. Och sen efteråt, tyvärr, vissa politiker är väldigt duktiga för att utnyttja för att få fram sin vilja. Vi kan nog också vara. Om vi ska gå djupt i det här, lösningen till det här problemen sitter också hos dem. De säger hur ska vi lösa det, hur ska vi lösa det? Hur du ska lösa det, ta hand om de här som är 12-13 år nu. Fast det där är ingen ny grej som folk säger. Fast ändå säger man samma sak hela tiden. Just och det här ändå så gör de inte det. Nej. Bror, du är från Afrika. Sist jag kollade, ja. Ja, sist du kollade, bra. Förr i tiden, 90-talet, amerikanerna var där, europeer var där, alla var där och försökte.
Det var ingen som hjälpte afrikaner. De var bara där och utnyttjade situationen. Amerikanerna ville gå och ge dem den här teknologin så de kan göra jordbruket och utnyttja landet eller försumrarna till det bästa. Sen skulle de, vad skulle de göra med allt majs som de själva odlar? Mm. Istället för att de ska lära dem, de skickar säckar med majs. Mm. Europeer samtidigt. Men nu kineser är där. De har bara bytt. Nej, men det var skillnaden mellan kineser och de här. Kineserna lägger sig inte i folkets liv och folkets politik. Du är affärsman. Jag gör det här för dig, jag vill ha det här från dig. Enkelt. Mm. Det här... Okej, nu blev det för djupt. Men det här med situationen i Sverige. Ja. Med ungdomarna, med förorterna och så. Mm. Lösningen sitter också hos regeringen. Ta hand om ungdomarna nu. Vissa av dem som jag, det går inte, men då statistiken kommer ner. Mm. Vissa, jag tror inte att den här, om du tar hand om de här som är 12-13 år nu, ger dem en framtid. Så. Och sen efter alla skyller på invandrare. Nej. Det är andra generationen. När jag pratar med min son, jag säger till honom, vad är du? Han säger, jag är iranier. Jag säger, nej, du är inte iranier. Du är svensk iranier. Mm. Det är vad han är. Vad fan vet han om Iran? Mm. Så det du säger är att det är någon form av medärvd... Alltså att nya generationen har ärvt den från förra? Det är ingen som har ärvt den från någon. Det har blivit bara så som det har blivit. Mm. Och vems fel är det? De ska säga att det är föräldrarnas. Fuck you, vad är föräldrarnas? Barnen är med i skolan och ute i fritidsgården än de är hos föräldrarna. Mm. Nej, det är det på dig. De är i skolan varje dag. Samhället. En samhällsfråga såklart. Mm. Intressant. Jag såg den här iranien som tjafsade med kinesen, vad heter den här Hanif, moderaten? Hanif Bali. Ja. Ja. Det är sådana politiker som han. Mm. Fucking snabbis. Där har du, det är de som ska ge ungdomarna framtid. Mm. Ena vill slänga ut dem allihopa. Den andra vill sätta på dem. Mm. Ja, det... Värt att tänka på. Du är en intressant person. De säger så. De säger så. Tack för att du kom. Tack för att jag fick komma. Säger man så? Ja, så säger man. Jag tror vi ska göra om det här igen. Vilken bro? Ja, inte göra om, fortsätta på det här. På vilken bro? Det här samtalet. Hur? Hur du vill. Tack för att du kom, Elis. Tack.